Gillar du luft? Ja, är svaret ja på den frågan så har du hittat rätt video. För idag ska vi ta en liten snabb rackarns titt på en mackapär som gör din luft bättre så att du bättre kan andas den. Bara en sån sak. För med mig här bredvid så har jag en ny luftrenare ifrån SmartMe, nämligen deras egna SmartMe Air Purifier. Och det är en kompakt och modern variant som är väldigt bra på att döda av skadliga partiklar, virus, bakterier, men framförallt så är det en gudasända på vårkanten där när pollen kommer för dig som är allergisk. Och den här är en väldigt kompetent variant som dels använder ett HEPA 13-filter, så vi suger in luft från toppen och så passerar det genom HEPA 13-filtret ut här nere. Och den här tar upp till, eller ner till 2,5 mikrometer stora partiklar. Och 2,5 mikrometer partiklar, det är sådana som kan ta sig långt in i lungorna och kan vara väldigt skadliga. Så den sorterar bort 99,9% av dem. Och som referens så är pollen mellan 5 till 11 mikrometer. Så den tar ju allt över 2,5. Med andra ord tar den också all pollen. Och det är väldigt, väldigt trevligt ifall du är allergiker att bara helt enkelt ha en maskin som gör det väldigt mycket enklare att andas och framförallt att sova när pollensäsongen. Och den här är klassificerad för upp till 400 kubikmeter i timmen enligt Clean Air Delivery Rate-standarden som är en världsomspännande standard. Så kort och gott bara helt enkelt är den väldigt bra på att ta bort skadliga partiklar och annat mög ur luften. Men själva enheten då? Hur är den? Ja, vi känner ju till att börja med enformspråket ifrån Xiaomis luftrenare som då SmartMe tillverkar åt dem. Men på deras egna design så ser vi här att de har gått för en cylindrisk variant där vi har intaget här uppe så passerar det genom hela kroppen om vi ska kalla det det och blåser ut genom filtret här nere i botten. Och den här varianten är gjord för att rena rum upp till motsvarande 48 kvadratmeter i storlek men går ju såklart att köpa flera ifall du har större än så. Annars så kan man också skärma av så att man har den till exempel i sovrummet där det ofta är som viktigast. Tar vi en närmare titt på själva enheten så har vi till att börja med en OLED-skärm här på ovansidan. Den här visar dels det här PM2,5-värdet vilket är hur många partiklar med 2,5 mikrometer som den kan detektera. Och den har också TVOC-värdet vilket är densiteten av flyktiga organiska ämnen. Utöver det så visar den också temperatur, luftfuktighet, nätverksstatus och vilket läge vi står på just nu. Runt skärmen så har vi också en grön ring. Denna blir röd om luftkvaliteten skulle sjunka eller när det är dags att byta filter. Och för att få de här olika värdena så har vi ju motsvarande sensorer. De hittar vi här på baksidan bredvid powerknappen. Dessa mäter gas, temperatur, luftfuktighet men framförallt så har vi en lasersensor som analyserar partikeldensiteten i luften omkring sig. Och den informationen kan sedan luftrenaren använda för att dynamiskt ändra flödet baserat på hur mycket luftföroreningar det är. För att göra det behöver den dock vara inställd på autoläge och vi har tre stycken olika läge med olika användningsområden. För med autoläget så kommer då fläkthastigheten, vilket motsvarar hur mycket luftgenomflöde vi får genom filtret, vara baserat på vad sensorerna mäter. Så om du redan har bra luftvärden kommer den ligga på låga varv, men om du exempelvis börjar laga mat och börjar steka på en köttbit så att det ryker mycket så kommer den här varva upp för att ta bort oset. Sedan så har vi också ett nattläge som låser den på låga varvtal så att den inte ska låta någonting när man ligger och sover. Och sist ut så har vi ett manuellt läge som standard är satt på maxflöde men kan ändras i appen som vi kommer till strax. Och jag själv använder en luftrenare och jag kör det manuella läget med maxhastighet till exempel när jag storstädar så kan man vädra luften samtidigt som man städar. När man drar upp massa damm och annat så plockar den då alla små partiklar som kan börja röra sig i rummet. Så den är väldigt trevlig för det. Eller om man till exempel är på väg hem efter en semester eller någonting kan man via appen då sätta på så att den vädrar ut innan man landar. Och du kan byta mellan de här tre olika lägena på flera olika sätt. Till att börja med så har vi en fysisk knapp på OLED-skärmen, men vi har också gester. Så genom att dra handen ovanför OLED-skärmen så kan man alternera mellan de tre olika lägena. Och just handgesterna kommer nog bäst till pass när man till exempel står och lagar mat och är kladdig om händerna, men man ska börja steka eller börja bli dags att vädra så kan man bara svepa handen över. Den aktiverar du inne i appen där du också kan koppla den här till att använda Amazon Alexa eller Google Assistant. Men utöver grundläggande inställningar så har vi också möjlighet att sätta lite
lite automationsregler genom enkla if this then that-principen. Exempelvis så kan du ställa in att den ska göra en genomkörning, alltså att gå upp i varvtal under ett visst klocktal varje dag. Eller att den bara ska gå igång om luftkvaliteten försämras och så vidare. Och i appen ser vi också hur vårt luftfilter mår, för det kommer vi behöva byta så att det kan bibehålla sin förmåga att döda av bakterier och så vidare. Och det här behöver vi göra i regel minst en gång om året. Använder du den oftare så är det kanske 2 eller 3 beroende på vad du har för förutsättningar, men minst en gång om året i regel. Och i den här Smart Mi-varianten så används samma form som de använder på Xiaomi-varianterna, så det är alltså lätt att hitta ersättningsfilter. Dessa har dessutom RFID-chip i sig så att de dels kan ställa in sig beroende på vilken typ av filter, men också kan beräkna livslängden. Och de här filterna är väldigt enkla att byta. Det är bara att öppna luckan här bak, föra ut filtret och sätta i det nya helt utan verktyg. Men det var allt som jag ville gå igenom här med Smart Mi Air Purifier. Vi är ute efter en kompakt, modern och framförallt kompetent luftrenare så att du kan stålsätta dig för pollensäsongen eller bara förbättra din allmänna luftkvalitet. Så kan du läsa mer om den här varianten via länken nedan. Annars får jag ta och tacka för att du tittar. Jag är Johan på Inet. Glöm absolut inte att prenumerera, så ses vi nästa gång.